Hej och välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Nu är det höst och då börjar äntligen odlingssäsongen med planering. Så idag tänkte jag visa mina topp 5 tips på digitala tjänster för att hjälpa till med just trädgårdsplaneringen. När man ska planera sin trädgård är det bra att veta förutsättningarna. Var blåser det oftast ifrån? Var är det alltid sol? Var är det sällan sol? Finns det höjdskillnader? När kommer första frosten? Och då finns det en massa digitala hjälpmedel. Tips nummer 1. Det är lantmäteriet.se. Man börjar med att ta fram sin tomtkarta. Det gör man genom att trycka på meny, sen kartor, sen på min karta, sen på e-tjänsten. Sen söker man på sin adress. Sen kan man välja olika kartlager där. En kul grej är att titta på flygbilder från förr, så kan man se hur det har sett ut på platsen. Men det som är mest intressant tycker jag, det är till exempel mätverktyget. Då kan man ta reda på hur långt det är mellan olika platser. Man kan också trycka på berg- och dalkarta. Och där kan man sen klicka på olika ställen och få reda på höjden över havet. Så vet man var det till exempel är väldigt lågt och det troligtvis samlas vatten. Och var det är väldigt högt och kanske utsatt för vind. Och då vet man vilka växter man ska ha på de olika platserna. Andra tipset är hitta.se. In på kartor, sök upp din adress och tryck på valet tomter nere till vänster. Sen kan man markera tomten och tryck på se solinformation. Sen kan man titta på olika datum. Visst är att titta på sommarsolståndet och vintersolståndet ungefär. Och det är mitten av juni respektive mitten av december ungefär. Sen kan man se var det alltid är sol och var det aldrig är sol. Och då får man ju ha växter som gillar sol där det alltid är sol. Till exempel grönsakslandet. Och sen får man ha växter som klarar sig ganska skuggigt där det sällan är sol. Tredje tipset är gamla hederliga SMHI. In på smhi.se och sök på vårfrost. Sen klicka på vårens sista frost respektive höstens första frost. Och så kan man få en kartbild här för ungefärliga datum. Vill man ha exakta datum som baseras på genomsnitt historiskt, då kan man faktiskt göra det i Gardner Premium-appen. På SMHI kan man också få reda på en generell vindros för sitt område. Det vill säga varifrån det oftast blåser och hur mycket det blåser därifrån. Sök på vind i Sverige och klicka på länken så finns det en karta. Och så kan man ta närmsta vindros som referens. Hos mig blåser det både starkt och mycket från väst-sydväst. Så det är där jag ska sätta mina träd och buskar om jag vill ha lite lä i trädgården. Tips 4 är att ta reda på sin växtzon. Och växtzon det tar hänsyn till temperatur och hur mycket sol det är. Och ger en hint om vilka växter som passar hos just en. Riksförbundet Svensk Trädgård har tagit fram en sajt. Och där kan man skriva in sin adress och få ut växtzon. Och ja, det här är lite ungefärligt men det ger en bra hint om vilka växter som passar hos en. Femte tipset är såklart den egna appen Gardner. Där kan man samla alla sina växter i odlingsplatser. Och går man in i Premium kan man sedan få en odlingskalender baserat på ens egna frostdatum. Och så ser man när man ska göra olika saker och så kan man logga det som man lär sig år från år. Så sätt igång odlingssäsongen nu och ta hjälp av lite digitala tjänster så blir det mycket roligare att planera. Lycka till!